Jag snodde min första bil när jag var 12. Min pappa dog tidigt och jag blev mobbad. Så jag gjorde en massa dumma grejer för att verka jäkligt tuff. Att få någon slags respekt. Det kunde gått rätt illa. Men som tur var så hade jag folk omkring mig som fattade det. Tack vare kulturskolan, musikläraren och studieförbunden nådde jag mitt mål. Att bli proffsmusiker i Los Angeles och spela med många av mina favoritartister. Jag är fortfarande aktiv trummis runt om planeten. Men nu är det jag som hjälper unga att nå sina mål. På världens bästa sätt är jag med och lyfter fram nya svenska musikstjärnor.